magiskt med. Det kommer att finnas på YouTube, Peter, hur du håller på med den fisken. Nej, det är inte Peter. Ingen ljud där. Skönt liv.
igen. Ja, ah, det är ju underbart. Peter, alltid stor havsöring när du är i farten, eller? Kan man... Så lyfter du fram den lite grann.